Ja, just nu ser ni Rå och Kullavägen i en av många knattematcher i nyårssaluten. Vi har kommit till den andra dagen av nyårssaluten, den här 41:a omgången av turneringen. Och precis innan den här matchen så fick vi se den bästa seniormatchen så här långt. Det vågar vi nu påstå. Den mellan Eskilsminne och Högaborg, de båda lagen från Harlyckan. Och för 2 år sedan vann Högaborg den matchen i sudden. Och precis som då så gick det även den här matchen till sudden death. Och den här gången fick Eskils sin revansch. Martin Persson, hur känns det när bollen lämnar foten? Jag känner att den ska gå in. Det är så. Jag har avgjort förut. Men det var en skön känsla. Jävligt skön att slå Högaborg då, som vi tävlar lite vem som är störst på Harlyckan. Så det är gott. Jag tror vi går om dem nu detta året. Vi går upp och de kanske åker ut. Man vet aldrig. Är det extra skönt att slå dem? Ja, verkligen. Det är faktiskt, det har alltid varit lite rivalitet mellan just Eskil och Högaborg. Och jag som är en gammal Eskil-grabb från början. Det är extra skönt för mig. Ser det en del högaborgare som har gått vägen till er? Ja, det har hänt nu i år. På förra året, Egger och Ander där. Så det känns bra. De börjar lämna och förstå att det är Eskil man ska spela i. Det var en rätt spännande match och välspelade sådan. Ja, jag tyckte faktiskt vi hade spelet. Vi skapade mest chanser så att vi var värda att vinna. Men det var en bra match tror jag. Hoppas publiken tyckte det också. Vi väntar Helsingborg Södra i en åttondelsfinal. Jag har spelat där också. Så att det är rivalitet där med. Men det ska bli skoj. Kan kännas okej, jag slår dem också då. Ja, det ska vi göra.